Då säger vi välkommen till Stefan Olofsson, förvaltare på Sensor. Kul att se dig igen, Stefan. Ja, tackar så mycket. Mm. Du, jag tänkte att vi sågs ju du och jag i september i studion faktiskt. Enda studiointervjun den här hösten, denna märkliga höst. Jag tänkte att vi skulle följa upp lite grann av det vi pratade om då och låta det vara liksom en vägledning in mot framtiden. Men jag tänkte ändå börja jättekort. Det har ju varit ett år som kommer gå till världshistorien. Inte minst med corona, men vi har dessutom nu haft presidentval. Vi har vaccin som har stökat till det lite grann med sektorrotationer. Hur är det att jobba som förvaltare under en sån här period? Har ni varit extra aktiva eller försöker ni ta det lite lugnare? Ja, vi har nog varit extra aktiva vid vissa perioder. Vi gör ju inte så mycket transaktioner i fonden generellt, men när vi väl gör det så gör vi desto mer. Vi gjorde väldigt mycket transaktioner när corona kom i våras. Då snurrade vi ju rätt rejält. Då minskade vi ju exponeringen från över 70% precis när corona bröt ut till som lägst 37%. Plus att vi hade lite upp- och nedväxlingar under korta perioder där vi kanske rullade 10% av fonden på 1-2 dagar upp och ner. Så då gjorde vi mycket transaktioner. Och sen har vi väl gjort lite justeringar här under hösten också. Vi köpte ju rätt mycket digitaliseringsaktier i våras, men det har vi slutat med. Vi har gjort lite kompletteringsköp här efter rapporterna i några bolag, men generellt sett har vi väl ökat mer, lite mer värdeaktier och främst i verkstadsaktier. Ja, intressant. Vi kommer komma tillbaka till det här, för jag tänkte som sagt att vi ska diskutera vad som har hänt under hösten utifrån det vi pratade om senast. Och jag tänkte börja med en graf som visar aktierna Evolution, Embracer och Stillfront. Evolution och Stillfront pratade vi om förra gången, framförallt Evolution. Lite grann om Stillfront med anledning av deras nya finansiella mål som kom då. Men jag har även lagt in Embracer, för jag vet att det är har varit ett stort innehav för er. Alla tre aktier som man ser på grafen förlorade rejält den 9 november när vaccinet kom. Sen dess har Evolution återhämtat sig med råge, kom över 800 kronor igår. Medan Embracer och Stillfront har fortsatt att tappa. Typisk sektorrotationsrörelse skulle jag vilja påstå. Håller du med? Ja, det var ju väldigt tydligt den dagen som vaccinet från Pfizer kom. Vi hade väl vår sämsta dag i historien. Jag tror att fonden gick ner 1% och börsen gick väl upp 2,5%. Och då har vi ju ändå inte bara teknikaktier. Fonden kanske består av cirka 22% teknik eller digitaliseringsaktier. Resten är ju relaterade till fastigheter och verkstad och bank och Investor till exempel som är vårt största innehåll. Men det var väldigt kännbart och det var ju väldigt tydligt att det var datorer och algoritmer som slog till. För det var ju inga aktiva förvaltare som tog sådana här snabba beslut om en sån kraftig rotation. Utan det var ju datastyrt tror vi då. Men sen har det ju fortsatt naturligtvis. Och vi får väl se hur länge den trenden kommer att hålla i sig med det. Men styrkan kvarstår nog i de här digitaliseringsaktierna. Fast man ska nog tänka på vad man köper. Så för det som jag nämnt förut, de här bolagen var bra bolag innan pandemin. De har fått en boost under pandemin, lite safe haven som vi brukar kalla det för. Men om man tittar då mot 2021, vad talar för att den här sektorrotationen fortsätter i takt med att vaccineringen rullar ut förutsatt att den går bra? Ja, alltså tittar man på vinstprognoserna så ser man ju att de kommer ju stiga väldigt kraftigt. Ja, tittar man under 2020 så gick ju prognoserna från att initialt på 2020 trodde man kanske att vinsterna skulle upp 14% och nu tror man att kanske vinsterna ska ner 30% på 2020. Medan då nästa år igen då så tror man att vinsterna ska upp radikalt 50% upp jämfört med 2020 och 14% högre än 2019. Och då kommer ju, vad heter det, när det är sånt stort vinstmomentum så är det ju de här stora förlorarna under coronapandemin som främst då kommer att gynnas av de här uppjusteringarna. Därför tror vi att det flödar in mycket pengar kortsiktigt i de här. Men samtidigt är vi fortsatt väldigt positiva till aktier som Evolution och Embracer och Stillfront. De har ju fått som sagt, som du säger, där en extra boost här under covid. Men det är inte så att tillväxten kommer sluta här och nu utan den kommer ju fortsätta. Och det är alltid intressant att tycker jag har en kluster av bolag med kraftig vinsttillväxt i sig och har kanske värdeaktier som kanske har ett stort uppsving nu under nästa år men sen kanske det planar ut ganska mycket. Då tror jag fortfarande att det är då en bra att ha en rejäl dos digitaliseringsaktier.
Då har vi till exempel Embracer, så var ju den rapporten fantastiskt stark. Analytikerna var ju nästan lyriska och höjde ju vinstprognoserna med tvåsiffriga tal. Ändå gick ju aktien upp på rapporten och sen följde den ju väldigt kraftigt. Vi är ganska oförstående till det. Vi tror på den affärsidén som de har, Embracer, och vi tycker att historiken visar att de har varit väldigt lyckosamma att införliva förvärven. Så jag tror att marknaden och aktien kommer repa sig och att Embracer kommer nå nya toppnivåer. Så vi har faktiskt köpt mer i Embracer efter att under den här nedgången. Stillfronts rapport tyckte vi var lite sämre. Den var inte alls samma styrka i den, men det är klart tillväxten finns fortfarande kvar i bolaget. Båda bolagen kommer göra mer förvärv. De har i stort mycket resurser för att göra nya förvärv och nya attraktiva multiplar. Och tittar vi på Evolution så går det i bolaget bara från klarhet till klarhet, tycker jag. Det är en enorm mycket spelare inne i deras lobby. Man kan ju följa hur mycket spelare det är i deras lobby, vilket jag gör då varje dag. Och man ser ju att till exempel spelet Crazy Time har ju gått extremt bra, men även Monopol Live håller uppe antalet spelare väldigt kraftigt. Så att det ser väldigt starkt ut för Evolution. Trots att Tyskland ska ha stängt ner här, så tycker inte jag att det syns i lobbyn i alla fall. Ja, det är otroligt imponerande resa som Evolution gör. Vad säger du om, nu kommer man in i OMXS30. Det har varit lite kraxande om att det skulle vara dåligt för aktien. Än så länge har vi inte sett någonting sånt. Är det någonting du håller med om, den argumentationen? Jag misstänker att det har att göra med att det är så hållbarhetsfokus på många av fonderna. Jag vet inte, vad säger du? Ja, enda jag såg var väl att den analysen jag såg på det var väl mer att den skulle gå upp initialt och sen falla tillbaka efter årsskiftet när köptrycket kanske försvinner. Men annars är det väl så att alla som har ESG-fokus, de har väl redan lämnat Evolution Gaming. Precis. Det finns ju bara utländska aktörer kvar som storägare där efter att Robur då viktat ner kraftigt. Och för mig är det väl mest troligt att Evolution kommer att noteras i USA till exempel. I och med att ja, det är där ägarna finns. Det är ganska intressant här med hållbarhetsaspekten här, för att det kom ju en artikel i Dagens Industri här som visade att FNs pensionsfond hade ju köpt mycket i Evolution här i oktober. Och det är ju mycket på FNs UNPRI-regler som hållbarhetstänket bygger på. Lite roligt att de köper medan svenska institutioner säljer. Sen kan man ju nästan vara mest rädd för att Evolution blir utköpt från marknaden, att man tröttnar helt enkelt på börsnoterat och köper ut sig med ledningen tillsammans med stora equity-firma till exempel. Det tycker jag för övrigt de flesta spelbolag borde fundera på. Kanske inte Evolution främst, men de här mindre. Det finns inte så mycket mervärde för spelbolagen att vara på börsen eftersom de är så ratade i Sverige. Intressant. Vad säger du om NetEnt då? Jag tror det avnoteras här om, vad är det, i slutet av veckan om jag minns rätt. Hur viktigt blir det som tillskott för Evolution? Ja, de har varit väldigt positiva till att göra det förvärvet, och det beror ju på att de ska skapa hybridprodukter som är någon hybrid då mellan live casino och slots, och så ska de bygga mycket av de här hybriderna på de här framgångsrika slottspelen som NetEnt Entertainment har gjort historiskt. Och vad jag förstod av Evolution så skulle komma de här nya hybridspelen skulle komma redan 2021. Så det ligger ganska närtid, så att det är jag väldigt positiv till. Sen är det ju så att Net Entertainment har haft lite bredare med kunder som Evolution kan då närma sig på ett bättre sätt. Och sen i USA är ju också en stor fördel att man kan gå in med slots först i de här nya delstaterna som regleras. Till skillnad från Evolution som måste bygga en helt ny studio när de ska in i delstaten. De får både bredare produktutbud och kommer snabbare in i USA. Och där finns ju en stor potential. Jag tror att bara omsättningen i Evolution är ju bara 7% i dagsläget i USA. Så där finns ju mycket att ta av i och med att det öppnar upp. Så att det är väldigt positivt. Dessutom tror jag att de kan krama ut lite mer synergier kanske vad marknaden tror på sikt ur Net Entertainment och den funktionen de gör med dem. Ja, det blir intressant att följa det där. Du, jag tänkte att vi ska titta på nästa graf. Det är på Swedish Match och Cibus. De har inte så mycket gemensamt mellan varandra mer än att det kanske inte är såna här, vad ska man säga, typiska coronavinnare vid en första anblick. Match har tappat sedan den 9 november. Den har gått väldigt starkt i år. Medan Cibus har fortsatt att stiga. Om vi börjar med Swedish Match. Är det vinsthemtagningen vi ser efter den här 9 november? Eller är det någonting annat som förklarar att den laggar? Jag tror att det är vinsthemtagningen i grunden. För rapporten var ju väldigt stark. Den var ju mycket bättre än förväntat. Sen kan det väl vara så att dollarn är ju ett orosmoment, inte bara för Swedish Match utan för verkstaden, men framförallt kanske för Swedish Match som har så enormt stor verksamhet i USA, så att det kanske pressar kortsiktigt.
ner aktien. Annars tror jag väl som sagt det är mest vinstantagningar. Den aktien tycker jag ser väldigt intressant värderingsmässigt ut nu. Jag tror ju att analytikerna ligger för lågt i sina prognoser. De räknar med 5% omsättningstillväxt nästa år till exempel. Vilket jag tror är alldeles för lågt. Jag såg att den här synprodukten växte ju med 20% sekventiellt i tredje kvartalet. Så jag har svårt att säga att det ska stanna in så mycket under de kommande åren. Samtidigt med stigande marginaler. Så att ett P-tal som ligger runt 18 på nästa år och kanske 16 året efteråt, 22. Det tycker jag är väldigt attraktivt för ett sånt konjunkturkänsligt bolag. Och sen tycker jag ju då att även ur ESG-synpunkt så är det nästan ett intressant bolag, för att skulle de sälja cigarrerna så skulle de bara vara fokuserat på rökfritt. Och det räddar ju väldigt mycket liv att snusa istället för att röka och spara väldigt mycket samhällsekonomiska resurser. Så jag tycker att fler institutioner borde bli intresserade av att se det på det sättet istället för att se det som ett väldigt negativt bolag. Mm. Ja, intressant. Cibus då? Fastighetssektorn har ju visserligen hämtat sig under hösten, men det ligger fortfarande på rejält minus. Men inte Cibus, den har gått väldigt bra. Jag misstänker att det har att göra med den exponering de har mot mathandel, som är väl en sektor som har gått väldigt bra under det senaste året. Jag såg att man gjorde ytterligare förvärv, var det i veckan, när man köpte, vad var det, lokaler där ICA i Jönköping, tror jag. Ja, det var en väldigt liten affär. Det var, ja, men ändå. 1 miljon euro, tror jag. Men de köpte ju för över 1 miljard i Finland här. Just det. För någon vecka sedan. Och det finansierade de dels med nya lån och dels genom en riktad emission som vi var med i. Vi har väl varit med i stort sett på varje riktad emission som de har gjort för att då finansiera nya förvärv. Och det verkar ju finnas nästan hur mycket som helst att köpa ute på marknaden i Finland främst, men även i Sverige på sikt här. Och ja, det adderar ju till driftnettot och driftnettot per aktie och gör att de har större chans då att kan höja utdelningarna mer än förväntat. Kanske till och med. De siktar ju på 5% höjning av utdelningen per år, men jag tror väl att det kanske kan till och med bli lite mer i och med de här förvärven. Och sen om 23 så kommer de kunna rulla de här obligationerna. De är ganska dyra faktiskt. De utfärdar ju dem mitt under krisen här, corona, i våras. Det var väl inte den bästa tajmingen. De fick betala ganska mycket i marginaler. Men, så det finns ju också en potential att de kan sänka sina finansieringskostnader här lite längre fram. Så att det är en fantastiskt bra utdelningsaktie. Väldigt stabila hyresgäster. Så att det ser fortsatt bra ut för Cibus. Det är svårt att värdera sådana här bolag, vad de ska ha. Men det beror ju helt och hållet på räntan, men vi är fortsatt stor tro då på att räntorna kommer fortsatt låga under lång tid. Vi såg ju till exempel här för i veckan här hur inflationsförväntningarna till och med sänktes i Sverige på 5 års sikt, vilket var rätt länge sedan det hackade ner där. Så att inflationsförväntningarna är låga och därmed borde räntorna vara fortsatt låga. Men med tanke på deras exponering som framstår som väldigt stabilt, inte minst under dessa dagar, samtidigt som det är diskussion vad som kommer hända med kontorsfastigheter, vad som kommer hända med butiksfastigheter och så vidare, så känns det spontant som att det här kommer vara inom fastighetssektorn en fortsatt attraktivt område, precis som till exempel logistik har varit. Ja, men absolut. Det är svårt att se några mål på himlen för hyresgästerna där, så att det ser fortsatt extremt stabilt ut. De har ju inte haft några nedsättningar överhuvudtaget av hyrorna. Det är väl under 1% de har haft, och det har de varit frivilliga hyresnedsättningar. Och så länge de då kan göra nya förvärv så kommer det vara ett tillväxt i det här bolaget på vinsten. Och därmed kommer de kunna höja utdelningen. Vad säger du om sektorn annars, fastighetssektorn? Den är ju inte speciellt homogen, men om man ser det som en helhet. Du sa tidigare att ni hade en del fastigheter. Är det något mer än Cibus som ni har exponering mot? Ja, vi har även Balder. Det har varit större. Det har vi haft under jättelång tid. Vi investerade i Balder redan 2012, tror jag. 2011 i deras pref, och sen bytte vi mot stamaktien några år senare. Det är ju ett bolag som har rätt mycket fastigheter eller bostäder i sig, vilket också varit väldigt gynnsamt här. Men samtidigt har de ju en del inriktning mot hotell. Ja. Det är ju mindre gynnsamt. Jag tror väl 8% av omsättningen är mot hotell. Det ser ju klart lite skakigare ut i den sektorn än vad det gör för Cibus. Men historiskt sett har ju Erik Selin varit duktig på att hitta nya affärsmöjligheter och på
så sätt addera tillväxt och värde i bolaget. Men jag är mycket tryggare med Cibus i dagsläget än vad jag är med Balder. Samtidigt så har vi ju sett att kreditmarknaden har definitivt vaknat till liv. Det görs affärer. Det är bara att titta på den senaste budstiden, Entra och så vidare. Så det känns ju som fastighetssektorn mår förhållandevis bra ändå. Ja, alla de här huvudägarna verkar vara väldigt positiva och tro på framtiden. Så att det finns väl inte så där jättestora mål på himlen, tror jag inte, så länge finansieringen är på den här låga nivån. Och jag tror väl folk kommer fortsätta vilja gå till jobbet. Jag tror många blir ganska uttråkade av att sitta hemma. Man kanske jobbar hemma en dag kanske istället för noll förut. Men det kommer fortfarande krävas rätt mycket yta. Så att, jag tror inte man behöver vara så där jätteoroliga för fastigheter över tiden. Men man kanske däremot kan vara orolig för de fastighetsbolag som har väldigt mycket butiker som är riktade mot konsumtion. För att man handlar i väldigt stor utsträckning via nätet istället. Mm. Du, Stefan, jag tänkte att vi skulle avsluta med lite kort om bankerna. Vi pratade om det senast när vi sågs i september. Du var inte jättepositiv. Här ser vi till skillnad mot gamingbolagen att vi faktiskt har en vaccinvinnare, åtminstone kortsiktigt. Banksektorn har gått väsentligt bättre, får man ändå säga, än övriga börsen. Vad säger du om den här sektorn? Jag menar, värderingarna är låga i absoluta tal, det tror jag vi pratade om förut också. Det kanske finns lite signaler om att, inte i närtid givetvis, att man kanske någonstans längre fram kommer blicka mot lite högre räntor om konjunkturen stärks så mycket som det förväntas. Är det dags att värdera om den här sektorn? Ja, vi tycker att det finns många mörka mål ändå för bankerna. Det är ju främst att de har IT-plattformar som är ganska obsoleta. Regelverket tror vi fortsatt kommer stramas åt. Svårt att se tillväxt i den sektorn. Det är hög konkurrens. Så att vi är väl fortsatt försiktiga till bank. Vi äger ju lite Nordea. Vi äger väl 4% av fonden i Nordea. Varför Nordea och inte de övriga bankerna? Ja, det var ju för när vi gjorde investeringen, det var det för att vi såg större potential till kostnadsbesparingar i Nordea än i de övriga bankerna. Men man skulle lika gärna kunna vara ett Swedbank till exempel, som vi på ett sätt gillar, deras stabila områden de har mot bostadslån och etc. Så att kvitta nog kanske vilken bank man valt. Den bank vi i alla fall är minst positiva till, det är väl Handelsbanken. Okay. Varför det? Jag tycker den är ganska, den har varit dyrare än historiskt sett. Jag tror att de står för en ganska kostnadsmässig omvandling av sin kontor, hur mycket kontor de har. Jag tycker de har varit lite svaja på hur de ska nå de målen som de har ställt upp. Så att ska man ha bank kanske man ska välja någon av de andra. Men det känns inte som du har ändrat dig fundamentalt kring banken i varje fall sen vi såg senast. Nej, däremot är det ju en lätt sektor att köpa i. Det är väldigt god omsättning, så du kan ju göra snabba rokader om du skulle ändra dig. Men det är ju lite roligare att köpa till exempel ett bolag som Evolution Gaming som du har väldigt kraftig tillväxt i. Det är ju större chans att det bolaget går upp 100% än att en bankaktie ska göra det. Det är ju rätt mycket trögrörligare. Klart högre risk. Men som sagt, vi är ju en opportunistisk fond, så att vi utesluter ju inte något. Så det är därför vi har både värdeaktier och tillväxtaktier. Och sen får man röra sig. Ibland har man lite mer tillväxt, ibland har man lite mer värdeaktier. Men över tid tror jag nog fortfarande på främst tillväxten, digitaliseringsaktier. Det låter ändå som du är hyggligt positiv inför 2021, börsåret. Ja, vi har ju ökat exponeringen successivt här sen i våras. Så vi ligger nästan upp mot 80% i exponering nu mot aktier. Och historiskt sett, sen vi startade fonden 2009, så har vi haft runt 65% aktier. Så att jag har väl lite övervikt mot aktier i dagsläget. Och det tror vi beror på att, eller det beror ju bland annat på att vi tror på låga räntor, låg inflation. Och sen ser vi ju att vinstprognoserna är på väg uppåt. Och nästa år blir det ju kraftiga vinstökningar i vinst per aktie. Det ligger väl runt så sagt upp 50% från årets debacle. Och sen tror vi på fortsatt vinstökning då. 22, men kanske då 14% som analytikerna säger. Och då är det svårt att se att aktier inte ska gå upp. Mm. Så att, därför ska man nog ha övervikt. Bra, ett tag till. Vi får se. Vi får köra en uppdatering igen, kanske efter Q4, se vad bolagen säger då. Men jag misstänker att det kanske inte kommer vara helt nattsvart vad gäller utsikterna i varje fall. Även om Q4 kanske inte blir så bra som kvartal enskilt. Misstänker jag, vad tror du?
Nej, men Q4 kanske man inte fokuserar så där jättemycket på, utan det är ju vad nästa år. Det är det vi har sett under hela den här pandemin. Det är ju just att man har sagt 2020 inom parentes. Precis. Och som man fokuserat på 21 och 22. Stefan Olsson, kul att se dig igen. Vi får följa upp det här nästa år. Det låter ju så långt borta, men det är det ju inte. Jag önskar dig en riktigt fin jul och ett gott nytt år. Ja, detsamma. Hej. Hej då.